Ja, Muller, du har statter i London og i oljemesse. Og hette ikke første fer du oljemessene, hette du vidjar årlige sammen med Gjerfanje. Så greier fra her til hva det komposisjon og hvordan gong det messene. Ja, det en rasten og messa som vi hilden mitt i London, og vi kallar for BEOS, det stender for Business of Energy Opportunities Show. Det blandinger av begge innanfor olje- og gassleiting og framlegsle til eisene innanfor CO2-fengan og gansle. Det eisene hydrogen, möjligheter till geotermiska orske, så det nog så fjällbrott kan man säga. Och det som show det har stora ahoan cha mer som står ju i five. Och eisen som skribenter och orskan FO portalen. Det så att fylja vi kvart vi fyra gånger innanför mellan olje och gaslighting särskilt men eisen innanför det gröna. Og jeg følte vi akkurat egna base her til at Gjerfanje har en base her trutja kvinner til Barbara og Jana og Olva som har vært via oljemessun tjøkken nekvar nu, og nu har vi så sett opp et øyla flottan bas vi plakaten som viser at han nødjasta som Gjerfanje har arbeidt vi i flere år. Og her vi skiftet som viser at man viser oljefelen at Førja kan være et avverksted for å hitje at vi omframt det har et øyelig stabilt politisk styr i Førja, stabila karmar, noe som oljevinna spyr etter resen døven. Så har vi et eisene, så synes jeg at jeg Gjerfanje eisene, det som de kallar for leads, det vil si at det leiter meg, det sammans 12 leiter meg, så synes jeg de okkara med i marsje, og av marsjen, og som ganger inn i brekst økje. Det vil si at de halda seg sånn goda möjligheter för att kunna göra olje- och gasfond okkara megin, men eisen tverstur og marsje. Og det det som de visar fram her, og det står av og fyrir tøy. Ja. Og de gjør sitt heima arbeid vel. De ikke bare har en bas, men de lovtaker vi tveimund framløven av disse messene. Barbara har tåse i morgen om førjar med søvna at han fyrir olje- og gassleiting og førjar fram til dagen i det. Ser vel frakringe av henne, og her var nekkfolk og lustig, og at han kom i en nekkfolk av basen. Jeg fylte opp ved spurningen, og nå settene parsten så for Olva. Jeg har enda en framløve, da får hun mer inn i spurningen om hvordan lydjast økene hinelen av marsje og okkara megin. Og til så en parster av tarra arbeid. Jeg har arbeidt mye vi nå landet, og det så her feltene som man har funnet i hinnemennene som heter Campo Rosebank. Og det øyla store spenninger rundt det, eisen i Bretland. Så om vi til førjen i øyla spenten, det er veldig utbygd. Det kan betyda noe for oljeleiting på førjen, det kan betyda noe for førskar veidere, at kunne veita tjenester til disse feltene. Men det betyder eisen nekk for Bretland i løtene. Hva det hendelvis ned til. En ratter har nylig ikke stekka utbyggingene av sin Rosebank, men sagt fra at de må søke av nødgjøn til at ungførslige tredene brøttar, såleis at støttene må si ja av nødgjøn. Men de halder fram ved at utbygge feltet, og det som man bøyer etter her, det en såkallet konstellasjon mellom myndelægar og vinnerne om his ingeniør. Det får vi så å vite mer om innenfor några måneder. Så som sagt, hese feltene nær vi fører, som man sier, telja nekk for breska utna. Og da vi tåser vi fagfolk her, så sier det at store parter av Norsjøen våren kannaver og våren byggvind. Så nu hikker man etter øysen om mittlen Førjar og Hetland, det som vi kallar for Atlantsmåte. Og det har vi sagt at her det den breska olje og framtiden hvis man vil leita mer etter olje, framleie olje til egna norsle. Ikke minst nu russiska innrasing og hvor man ikke vil ha olje fra diktaturstaten i Miest. Takk for at du har hukket vi av sendisene av Blue for Violence. Minst til at dama og subscribe til disse kanalene, Jokken. Det gjør så nere. Og vil jeg si at så sjån jeg kan narskast automatiskt förska maskinen.
Eller Ahuen. Ahuen narkast marschen nu man har funnit sån ek hinner med en marsch. Och det som så först kvinnor här röna det är att visa kvart hur det ser ut först med i marsch. Och det går vet det är isen man har brutit reglerna för ju så all data som man ger i hjärtfond som man ofta leder oljefällen i gera som man kan säga det är hjärtfond har gjort arbete så att oljefällen nu kommer bara få en upp i händerna och hitta. Det är allt data vi lärde outshapes. Det är en stor firmon för framtiden hvis man vill hända vägen. Hur är Ahuen för till första lutökning av basan? Jag också om till just att ja. Jag också tänker bara som är gång nu milflocken folkavlocken och samhällsflocken har ju lagt ett uppskott om att det är vi en nya skatteavtal eller skatta gularot för att leta efter olja det vi open doors mest just hekta helt ner Ahuen eller det arbete tension mest just av basan och generellt hur ser ginsta basan. Ja man kan säga att det uppskott är så nytt att det vet man inte om alltså kanske omkring nämnt och om att i förrjun är att uppskott fram i om att göra det att center smittligare lättare till oljefällen att komma vi en lackre skatter kanske man kan säga att det får vita att när man är stan mitt land Bretland hackar skatten upp på 88%. Man i förrjun hävrar 6,5 och kanske vill föra ner 3%. Så kan det vara något som till vi tar i storarna utan stora oljefällen för att hitta om alla världarna för ju öde skulle vi hitta efter kvar är det bästa politiska omstöver kvar är bästa karmarna kvar skatter är bäst så kan så ting som hatta det kan vara vitla hjälpa men det ska jag inte se vi visst att det är ett mål som politikerna må ta sig av och finna alltså. Ja. Men Ahuen har basan och det är stora aktiviteter och har där haft uragera. Ja, det tror jag kvinnor det har nog att göra. Här kommer folk alla tyna att prata vid där och hitta efter hissen här mycket spelade mycket kostnader som så jag tror jag har varit ju. Och ja, vi för när löter så har varit en kvinnlig journalist för det största orskebland i hemmen Upstream Energy. Hon var här och hon pratade i vitt och hon skrev i offer tog bullet och allt. Så vi kunde vänta att det kommer en grej om färger och hjärtfanje och förska oljeledning i hela viken eller nästa vecka. Så avvärst att söka att fast komma och hitta. Och hur personliga gåva vänner? Ja, så jag hade det på tojen att vara en sån här mässa till kommer vi i kontakt vi först prata om näck som man har bruk för att prata om och här är man kan säga här är det täcker nog så globalt så när förskapbasen en bas från Marocko och en från Uruguay och en närstående en från Australien och så det är så att en rastävna isen här i fyreläsare vid Hilden 3 minus på Höllon alla tyna och det är alldeles i ämnen i en ämne alltså inte bara olja och gas men det är isen om CO2 och det är om hydrogen och det är om geotermiska orskor och så framvägs. Så tog faktiskt ett gott orsko inled vi har varit här faktiskt ett gott prat och jag har alltid till att en slut mässa som händer hon kan göra det. Ordentligt gott. Vi söker fram till att läsa några grejer av Orskan FH, Falnon och goda etne och goda fyrheim. Tack för det. Tack för det och allt det bästa. Tack för det.